Och då tänker jag att om man inte vet om man ska ta ett steg in i det okända, så tänker jag så här att vad är det värsta som kan hända? Kommer du dö? Förmodligen inte. Kommer du aldrig mer få ett jobb i hela ditt liv? Förmodligen inte det heller. Mm. Kommer himlen att trilla ner? Nej, inte det heller. Bara liksom, tänk på Ronja och Ronja-språnget. Det fanns ju inga garantier för mig heller när jag hoppade av att det skulle bli så bra som det blev. Men någonstans så tänker jag att du vet det där, Gud vakar över barn och dårar på något sätt. Liksom. Mm. Att det ändå, om man, ibland får man bara hoppa. Jag vet ytterst få människor som på sin dödsbädd ångrar de nya saker de gjorde. Mm. Men jag vet rätt många som har ångrat att de inte sökte förändring eller gjorde det de längtade efter. Du, nu när du skriver dina böcker och så, hur mycket går faktiskt åt att faktiskt skriva boken och sen för- och efterarbetet? Det känns som att det är majoriteten av tiden. Ja, fast det beror på vad du menar med efterarbetet. PR och liksom för väldigt många tror att skriva är att skriva ett manus, att man skriver ett manus, alltså att en bok kommer till med att författaren skriver ett manus, manus går till förlaget, förlaget trycker manuset, utkommer en bok. Mm. Och sanningen är att det vi kallar för grundmanus, det är ungefär 30% av jobbet att skriva boken. Så att 70% är att skriva om, bearbeta, lägga till, dra ifrån, kill your darlings. Så det är väldigt, väldigt, väldigt mycket mer arbete med att göra klart boken jämfört med att skriva manus. Mm. Det är rätt mycket efterarbete. Och det, så för mig är det efterarbete, men sen har du ju naturligtvis också väldigt mycket som är PR och promotion. Och det är ju, men det tar ju vid när boken har kommit ut. Mm. Men det kan ju ta hur mycket tid som helst. Och det är också ett pågående arbete. För jag menar, det kom ju min stor, liksom min kriminalromanen kom ju i maj. Mm. Och senaste ungdomsboken kom i september. Så att just nu har jag inte, nu har jag gjort det för sig rätt mycket tv och grejer här under hösten i alla fall. Men egentligen så är den här hösten vik till utländsk promotion. För att nu har jag en massa böcker som kommer ut i andra länder. Så att, vad är det, 50 länder det finns i? Alltså beror på hur man räknar. Jag säger 30 länder, för jag tycker att där ungefär har vi aktiv promotion. Frågar min agent kommer hon säga minst 40, för hon tycker att alla länder som den engelskspråkiga boken går att köpa via Amazon ska räkna. Så vi har lite olika uppfattning om det där. Ja. Nu ska jag till Schweiz här om någon vecka, tror jag. 2 veckor, 10 dagar. Sen är jag hemma några dagar, sen ska jag på turné till Tyskland en vecka, sen är jag hemma ett par dagar, sen ska jag till Cognac i Frankrike 5 dagar på festival, och då är vi nominerade till ett fint pris för ungdomsboken, så hoppas att vi vinner. Wow. Och sen är jag hemma ett par dagar, sen ska jag till Sydamerika. Ja. Och så är jag borta 10 dagar, och sen är det december. Spännande. Ja, och sen är jag en liten våt fläck liksom. Ja. Vet du vad, vi kör igång på det sättet. Absolut. Välkomna till podden. Och ja, ni hörde att det är fart och fläkt här på Vivica Sten som är gästen den här veckan. Du är en sån här gäst som har så många saker som du har gjort och framgångar och sådär, så det är liksom svårt att rama in det. Så jag tyckte att den här presentationen var typ den bästa. Den liksom summerade hela dig. Den bara slank med där. Ja, exakt. Du har en bakgrund, det här ska vi prata om lite grann, men du är jurist i grund och botten. Kommer från en juristsläkt, kan man säga så? Absolut. Du har varit chefsjurist på företag som Postnord och jobbat i en hel rad spännande företag som SAS också, och sitter nu i styrelsen i bland annat Systembolaget, och sen, vad var det, 6 andra styrelseuppdrag? Ja, 5 kanske. 5, ja. Det är svårt att hålla reda på när det blir över 2-3 stycken där. Och sen har du skrivit 16 böcker. Du berättade i ett annat sammanhang som jag hörde där det tog ett tag innan du ställde om rent psykiskt från att vara chefsjurist till att vara författare. Det var min agent faktiskt. För jag slutade jobba som chefsjurist aktivt så att säga 2011. Och sen hade jag väldigt svårt att presentera mig som författare. Så jag brukar säga att jag är jurist och så skriver jag lite. Och sen så småningom då, när det hade gått ett par år till, så sa väl min agent att nu har du kommit ut, ja, vad kan det ha varit, 10 böcker vid det laget eller 8 böcker, så här, men nu får du faktiskt börja säga att du presenterar dig som författare, för nu börjar det bli löjligt. Så nu för tiden säger jag oftast författare, och ibland säger jag författare och jurist. Alltså det beror ju lite på sammanhanget. Det är klart att om jag
Jag är ordförande i revisionsutskottet i Systembolaget då, där jag också sitter i styrelsen. Om jag träffar någon i ett sånt sammanhang, då säger jag inte att jag är författare i första hand. Så att säga. Så att jag växlar lite beroende på var jag är någonstans. Men om jag är på bokmässan, då kan du själv räkna ut vad jag presenterar mig som. Ja, det hade varit konstigt att säga att du är jurist där. Och sen så på många sätt är du retorikexpert också. Du har skrivit en bok som handlar om förhandlingsteknik. Just det, Förhandla i affärer, som första kom ut 2002, och sen så tänkte jag att jag skulle bara uppdatera den förra året, 2017. Det slutade naturligtvis med i vanlig ordning att jag skrev om alltsammans. Mm. Så den kom ut då nu för ett år sedan ungefär i omskriven version så att säga. Men mer eller mindre ny. Så är ni som har köpt den tidigare, ni kan ju köpa den igen då. Ja, alltså det är roligt med... Jag tycker att förhandling är ett otroligt fascinerande ämne. Jag föreläser fortfarande, jag tar rätt mycket föredragsuppdrag som just om förhandlingsteknik. Jag tycker det är så kul ämne. Mm. Jag tycker det är obegripligt att svenska högskolor inte lär ut mer. Att det inte är obligatorisk undervisning på det på juristlinjen och civilekonomprogrammen, ekonomprogrammen och sådana saker. Det är för mig så självklart att om du ska gå ut och jobba som ekonom, jurist, inköpare, så måste du lära dig förhandla. Mm. Det gör du ju hela tiden. Mm. Och att man då inte, att det inte ingår på universitetsnivå, ungefär som i USA, det är obegripligt. Men jag älskar det. Jag är sån där, jag kan inte låta bli. Alltså jag gör det hela tiden. Mm. Jag gör det på ICA. Jag liksom förhandlar. Vad gör du då på ICA till exempel? Nej, men då kan man gå in och ska man säga att det här köttet går ut imorgon. Liksom. Eller jag förhandlade mig till påskägg. En gång jag skulle köpa, vi kom hem från en resa. Alla ungarna på påskdagen, annan dag påsk. Barnen var rätt stora och så tittar ändå tre par ögon på mig och är så här, vi får påskägg i år mamma. Och jag bara säger, men skärp er. Liksom. Först har ni fått åka skidor och sen så är ni jättestora. Och då såg de ju ut som ledsna cocker spaniel hundar. Så jag rusade ner till ICA. Och då hade de en jättestor bur full med påskägg, fyllda påskägg. Och det var ju perfekt, för då behövde man inte fixa till det själv. Men då kostade varje sån här ägg 300 spänn. Och vi har ju tre ungar, så jag tyckte liksom 900 spänn, det är ju rätt dyrt ändå. Så då tittade jag på den där och så sa jag till den här killen i kassan, du, hur mycket påskägg ni har kvar? Ja, sa han. Det har inte gått åt så riktigt så mycket som vi hade tänkt. Jaha, så här, vad ska ni göra med alla de påskäggen då? Ja, de går väl tillbaka till leverantören imorgon. Jaha, så här, men vore det inte bättre om du kunde sälja lite påskägg idag då? Det är ju ändå sista dagen nu på påskäggen. Jo, det hade väl varit bra, sa han. Och då visste jag ju liksom, ha, nu, go for the kill. Så då tittade jag på honom och så gav jag honom mitt allra vackraste leende. Så sa, men du vet vad, skulle inte jag kunna få köpa påskäggar dig för halva priset i så fall? Om du ändå ska skicka tillbaka dem, och då tittade han på mig lite sådär, hur tänker du nu? Och så låg jag ett ännu bredare län, så, men kan vi inte göra så, vet du, ja, om jag köper tre påskäggar dig, då får jag dem för 150 kronor styck. Det är ändå mycket bättre för dig än att skicka tillbaka dem. Och så tittade han på mig och så tittade han på mig och sen började han skratta och sa, ja men okej då. Varför inte? Eller hur? Fick jag tre påskäggar för halva priset. Kaching. Kaching. Sålde du någon av dem vidare? Nej, de gav jag till mina små barn som inte var så små. Det är bra. Skämmer du bort dem fortfarande? Jag vet inte. I någon mening är väl alla i den generationen bortskämda. Men jag vill ju tro att de är faktiskt rätt duktiga på att inte ta grejer för givet. Mm. Det här är intressant. Generationen bortskämd, berätta. Ja, men alltså någonstans så tycker man ju tycka att man curlar om... Alltså man fixar mycket grejer, mer grejer åt barnen upplever jag. När jag jämförelsevis menar du då? Ja, jämförelsevis. Mm. Alltså att man hjälper, dels så får de ju göra mycket mer grejer än jag gjorde när jag växte upp. Alltså för de är helt självklart att man får åka skidor och man kan åka till varma städer och de har varit i Asien och Sydamerika och Nordamerika och sådär. Men sen så tänker jag att man fixar mycket mera grejer åt dem än man gjorde förr i tiden. Och när de gick i skolan så skjutsade man ju överallt och var mycket, mycket mer engagerad och i skolidrotten och stod och sålde, bakade bullar och sålde tulpaner och ditten och datten. Varför tror du det så då?
jämfört med generationen innan? Alltså, jag tror att det är ett internationellt fenomen. Alltså, om du pratar med mammor i, inte liksom i andra städer i Sverige, om du pratar med dem i Norden, i USA, det är, folk säger samma sak. Det, synen har förändrat sig. Samtidigt ska man säga att det behöver inte vara ondo, men det jag alltid varit rädd för är att barnen ska bli bortskämda. Alltså skillnaden tycker jag mellan att förvänta sig att bli upppassade och att uppskatta att bli upppassade, den är rätt stor. Mm. Och i min värld så känner jag att jag tycker det är underbart om de följer med och vi reser bort, och då skämmer jag gärna bort dem med att vi gör spännande saker, men jag vill inte att de ska utgå från att det ska vara så och sen bli sura om de inte får det. Och där tycker jag att våra barn ändå är rätt bra på det sättet, att vi har inte, jag tycker de är väldigt duktiga på att ändå uppskatta det, och de har ändå på något sätt förståelse för att det här är ett privilegium, det är inte det är inte något man har rätt att kräva. Ja, det är ett intressant ämne. Jag hade den diskussionen också med en annan gäst som heter Ulrika som var här. Det jag är nyfiken på, varför det har blivit så liksom. Som du sa, det här har inte jag funderat på, att det är ett internationellt fenomen. Ja, men det är det ju. Det är det som är så intressant, att om jag pratar med kompisar som bor i alla möjliga länder, så har de också stått upp och bakat sent på natten för att det ska säljas bullar någonstans, och sen åker de dit och köper sina egna bullar. Mm. Men man är mycket mer involverad. Mina föräldrar, jag tror aldrig de såg ett enda volleyboll, liksom en enda volleybollmatch som jag spelade i. Eller, det fanns inte på kartan att de skulle skjutsa mig till skolan. Det fanns faktiskt inte. Så att vi är mycket mer involverade på gott och ont. Och vi slår ibland knut på oss själva när vi springer mellan jobb och föräldraaktiviteter och barnens aktiviteter och skola och ditten och datten och sådär. Har du någon korrelation med levnadsstandard allmänt? Det är klart att vi har höjt levnadsstandarden jättemycket. Det faktum att flygpriserna har sjunkit och sjunkit och sjunkit gör naturligtvis att även en 16-åring kan spara upp och bara sticka ner och hälsa på en kompis över helgen. Mm. Många 16-åringar på YouTube är rikare än vad jag är. Liksom. Eller hur? Så att, ja. Det kan vara slut. Så jag menar, det är klart att jag har förändrats mycket. Men igen, jag vill ju tro att det viktiga är att de förstår att det är en förmån att få göra de här grejerna. Att de inte blir sura när det inte finns, så att säga. Mm. Släppa förväntningarna. Nej, det är ett intressant ämne. Och det är inte nödvändigtvis därför du är här, men det är intressant att höra aspekterna. Du är en sån här gäst då, som sagt, som det finns tre saker som är jätteintressanta med dig. Det är din karriär som är väldigt fantastisk, och du har haft liksom chefsjuristroll på ett rad olika bolag och så där, och som sagt är en förhandlingsexpert på det sättet och många andra. Och sen så har bytt karriärbana helt och hållet och blivit författare efter något sånt. Så det finns så mycket att prata om. Men jag är lite nyfiken på din bakgrund. Vem var du när du var yngre? Liksom, vad var favoritämnet i skolan till exempel? Svenska. Ja, men jag älskade svenska och jag skrev uppsatser och jag läste oavbrutet. Och skrev väl en eller två böcker för byrålådan. Mm. Och drömde hela uppväxten om att bli journalist. Och var helt övertygad om att jag skulle bli journalist. Och till denna dag kan jag nästan inte förklara att jag sökte juristprogrammet istället för journalistutbildningen. Förutom att hela min familj består av jurister. Alltså min pappa läste på juristlinjen, som det hette då. Två farbröder, min farfar var chefsjurist på gamla Jonsson-koncernen innan den delades upp. På något sätt, min pappa sa alltid till mig att, och mina syskon, att vi ska aldrig bli påverkade av honom. Han var så styrd av sina föräldrar. Han skulle aldrig styra sina barns val. Mm. Och likförbaskat så gjorde jag precis som min pappa gjorde. Först så började jag på juristlinjen. Och så läste jag ett par år. Sen sökte jag till Handels. Och så kom jag in på Handelshögskolan i Stockholm. Sen gick jag bägge utbildningarna parallellt. Och sen fick jag faktiskt examen exakt samma dag. Blev jag civilekonom och jurkand. Det är ju coolt. Alltså. Eller hur? Det var väl mer en slump, ska man säga. Men ändå. Men ändå. Så att det här tanken på frivilliga, man får ta det med en nypa salt. Man skickar ju så mycket impulser och tankar till sina barn i alla fall. Ja, hur har du gjort neråt då? Jag har ju naturligtvis tänkt mina barn ska få välja vad de vill. Och så
kom vår dotter Camilla hem och sa att hon hade sökt juristprogrammet i Uppsala. Som är, det är jättesvårt att komma in där och kommit in. Och jag höll på till att ha stolen. Jag sa, varför skulle jag säga juridik? Du har aldrig pratat om juridik. Så läste hon ett år. Sen kom hon hem och så sa hon, mamma, det är aptråkigt. Japp. Ja. Och så bytte hon till psykologprogrammet som hon trivs jättebra på. Så någonstans så... ja. Sen ska jag säga helt ärligt. Jag har haft en fantastisk karriär som affärsjurist och sen chefsjurist. Mm. Jag har gjort jättemycket kul saker. Jag har fått massor med spännande utmaningar. Jag har jobbat på stora... och även små företag. Jag är inte säker på att mitt liv hade blivit bättre om jag hade blivit journalist. I alla fall. Jag fick ju möjligheten att skriva. Jag fick privilegiet att byta karriär mitt i livet. Och nej, det är inte säkert att det hade varit bättre om jag hade börjat med det 10 år tidigare. Funderar du på de frågorna ibland? Nej. Hur? Nej, jag är väl lite fatalist så här. Det blev som det blev. Ja. Det är ingen idé att tänka tillbaka. Nej, men det spelar ingen roll. Jag är ju inte på något sätt missnöjd med de karriärval jag har gjort. Jag hade verkligen en fantastisk år på SAS. Jag jobbat på SAS när det var som mest hajpat och du vet vad, nummer ett på alla listor, vart ville folk få jobb. Och, det var jättekul att jobba i flygbranschen på den tiden. Och man fick resa överallt och då fanns det ju inte billiga flygresor, så det var ju hur grymt som helst att kunna flyga för 300 spänn på standby-basis så att säga. Och sen så bytte jag och så var jag i dotcom-industrin ett tag. Sen var jag på posten, gjorde massa kul grejer på posten och sen på Snod och så började jag skriva parallellt. Och nu har jag ett fantastiskt roligt liv. Jag får skriva. Jag får, när var du började skriva din första bok? Alltså den första boken, jag skrev ju några fackböcker innan, extremt tråkiga. En heter ju Outsourcing av IT-tjänster. Mm. Förstår du hur gott du skulle somna till den boken? Jag hörde att du fick chansen att skriva en till, men tackade nej. Ja, precis, för det var 2005 och då hade jag gått ett program som heter Ruterdam, som är ett ledarskapsprogram för kvinnor för att få fram fler högre kvinnliga chefer. Och ett av de saker man fokuserade på, det var att sätta upp ett personligt och ett yrkesmässigt mål. Och när jag då rannsakade mig själv så kände jag att jag vill gärna skriva en skönlitterär bok. Och ungefär parallellt med det, samtidigt så kom en förfrågan om att skriva en till bok om outsourcing. Jag funderade på det och tänkte, gud vad tråkigt. Blä, vill inte. Och sen den sommaren så tog jag en promenad på Sandhamn där vi har sommarställe. En vacker sommardag, solen sken, himlen var blå, går på södra stranden och där fick jag bara en bild i huvudet av ett lik inlindat i ett fisknät. Vet inte vad du funderar på när du promenerar på semestern, men så gjorde jag. Ja. Gick hem och skrev första och sista kapitlet i det som blev min debutroman i Det lugnaste vatten. Och du hoppade över mellan segmentet? Jag skrev resten sen. Det tog ett år att skriva. Ja, du började första och sista kapitlet. Ja, men på en vecka hade jag liksom sett framför mig. Så här skulle det börja, så här skulle det sluta. Det här är huvudpersonen. Och sen tog det 1,5 år till att skriva det. Mm. Men det ändrades inte? Liksom. Nej. Så. Och sen när jag hade skrivit det där då gick jag och drog med det där rätt länge och kände på något vis att fallhöjden var rätt stor. Man skickar in det här till ett förlag att halva Stockholm skulle börja gapskratta när de såg vad chefsjuristen försökte åstadkomma. Men till slut skickade jag in det i alla fall. Min man knuffade lite på mig och så skickade jag in det till 3 förlag. Och var du på Postnord då eller? Ja, var på Postnord. Nej, förlåt. Posten var jag. Postnord hade inte bildats än. Ja, just, ja. Sorry, 2005. Det här, då var det Posten. Posten. Det är bara en chefsjurist som skulle säga att det är jätteviktigt den där skillnaden. Ja, de ena hade 25 000 anställda, de andra hade 44 000. Det är sant. Det är sant. Lite skillnad var det. Men i alla fall så ringde Forum då, Bonniers, efter bara några veckor och sa, vi älskar din bok, vi vill ge ut din bok. Och jag höll på till stolen, fanns inte på kartan. Och så började det. Och jag hade inga planer på att jag skulle bli författare. Att jag skulle lämna juristyrket. Om någon hade sagt till mig då att du kommer vara en av Sveriges 10 bästsäljande författare om 10 år, så hade jag bara sagt lägg av. Det finns inte. Och att det skulle bli en extremt stor serie. TV-serie, precis. TV-serie. Nu gick ju
nionde säsongen visades ju våras. Mm. Och när vi försöker räkna ihop hur många som har sett det, man räknar alla länder och alla avsnitt och allting, då ligger vi närmare oss 80 miljoner människor i hela världen. Det är inte dåligt alltså. Det är verkligen inte dåligt. Det är rätt coolt. Jag tänker på ibland man ser en del filmer som har gått så bra, men då hur många som har sett dem, men 80 miljoner tv-tittare är inte catchet det heller. Det är otroligt. Hur många länder så har? Alltså det är ju hela Norden. Mm. England har varit lite njugga, men det har gått jättebra. Frankrike och Tyskland. Schweiz visades i Holland förra veckan. Hela Norden förstås. Ungern, Italien, Polen. I Polen gjorde de en remake till och med. Så de spelade in alltså, som är polska skådespelare. Det var otroligt att se. Okay. Japan. Sen har den gått på USA. På det. De har ju inte bara HBO och Netflix. De har något som heter Hulu. Mm. Som är rimligt stor också. Och där har den visats. Så det finns lite här och där. Grattis till de framgångarna. Och för de som kanske inte riktigt känner till Morden i Sandhamn, kan du rama in det lite grann? Ja, men absolut. Morden i Sandhamn är ju namnet både på bokserien som nu finns i form av 9 kriminalromaner och en samling minideckare. Och samtidigt så har det filmats med Alexander Rappaport, Jakob Cedergren och Jonas Malmsjö i huvudrollerna. Och som sagt, 9 säsonger har då filmats, gått på TV4 och varit stora publiksuccéer. Och böckerna finns då i, ja, vi brukar säga minst 30 länder just nu ute. Jag och min agent har lite olika uppfattning om det där. Mellan 30 och 40. 30 och 40 länder, beroende på vad man ser att de marknadsförs aktivt. Men de är översatta till alla möjliga språk. Alla liksom världsspråk då, spanska, engelska, tyska, franska, polska, japanska, italienska liksom, och har alla sitt centrum i en liten ö som heter Sandhamn, som ligger ungefär 2 timmars båtfärd från Stockholm centrum och 1 timme om man åker från Stavsnäs som ligger i Värmdö kommun. Ön är pytteliten, har 89 permanenta invånare, 3000 sommargäster och varje år mellan 100 000 och 150 000 turister som kommer på sommaren oftast. Och den här lilla ön har då ett ovanligt högt mord per capita på riktigt? Tal. Nej. Men om du frågar mina läsare så, så går det åt enormt mycket människor på den här lilla ön. Ja, jag förstår. Ja, förlåt att jag verkar dum här, men jag tänkte, dit kommer jag aldrig besöka i så fall. Tvärtom. Det kommer ju, vi har ju vad vi kallar för mordkartor som du kan få, som delas ut i på hotellen och affärerna och i bokhandeln i Sandhamn. Så går man dit så finns det kartor på svenska, engelska och tyska som då visar var de olika liken, var de olika brotten har begåtts, var man hittat olika lik, och då kan du vandra liksom i mig då, eller Vika Stens fotspår. Och det tar ungefär 1,5 timme och går den här vandringen och så går du runt så kan du titta. Snyggt. Hur många av de här besökarna tror du är på grund av boken? Och dig i förlängningen? Det kan inte jag svara på. Nu det måste du vara kaxig och säga men en summa. Jag vet faktiskt inte. Men många, man märker det. Dels så säger ju många butiksinnehavarna till mig att det kommer ju in folk hela tiden och frågar var vi bor. Ja. Och det näst vanligaste är då var i Brandska villan. Det är den villan där Nora Linde, som är min huvudperson, var hon bor någonstans. Och sen är det klart att ibland, eller rätt ofta, om jag går i byn eller om jag är på båten så kommer det ju fram, särskilt om de kommer från Tyskland och Frankrike, då blir de så otroligt glada att de har, om de hugger mig liksom, för då har de kanske åkt dit då enbart för att de har läst böckerna eller sett tv-serien och så kommer jag gående, det är klart de blir jätteglada och vill ta en selfie. Hur känns det att liksom vara, att ha skapat någonting från ingenting? Alltså som folk bara vill vara en del av en värld som inte finns riktigt. Ja, men det, jag tycker det är väldigt roligt. Det var någon som sa till mig när de var ute och spelade in nya tv-säsonger senast, att alltså det var ju på en tv-inspelning, det är ju jättemycket folk. Alltså du kanske har 30 personer du vet som bara är i teamet, i produktionsteamet. Regissör och fotograf och skripta och hela gänget liksom. Och så var det ett gäng skådespelare och sen så var det kanske ett dussin statister. Och då var det någon som sa så här, hur känns det liksom, alla de här är här på grund av dig? För att du hittar på någonting?
Och då kan jag tycka att det är lite coolt. Och, verkligen. Och sen är det roligt för ön, för jag älskar ju Sandhamn. Jag har varit där sedan jag var bebis och min pappa var där sedan han var bebis. Alltså vi har haft sommarställe i 100 år som släkt. Mm. Och det är klart att för ön betyder det jättemycket. För inte bara kommer det massor med turister under turistsäsong, men när de filmar, då är det 30-40 personer som ska bo där i månader. Och du vet, hyra hus och äta, få transporter och få hjälp med det mesta. Och det här, vi pratar ändå om glesbygd. Vi pratar om en extremt kort sommarsäsong på 6-8 veckor. Så klart det betyder jättemycket att då kommer sånt här gäng och hyr in sig. Och, mm. Så för mig är det viktigt att ge något tillbaka till ön. Det, mm. det har jag varit jättenoga med. Både att vi ska spela in mycket där ute och jag är engagerad i öns byalag väldigt mycket också. Därför att jag tycker jag har fått så mycket av Sandhamn och skärgården. Så jag vill ge tillbaka. Vad tror du om att vi ska lära känna dig lite snabbt? Med några frågor där du får välja. Ena eller andra. Okay. 50-50 frågor. Ja. Morgon eller kväll? Morgon. Bygga eller förvalta? Bygga. Förrätt, huvudrätt eller efterrätt? Efterrätt alla gånger. Älskar att laga efterrätter. Där blir du så passionerad så jag måste fråga vad för favoriten är då? Alltså en riktigt smaskig äppelkaka. Mm. Nu är det ju visserligen höst men jag älskar en riktigt fin äppelkaka. En riktigt god äppelkaka. Med massor av vaniljsås. Eller rabarberpaj gör jag mycket i Sandhamn. Eller och blåbärspaj. Otroligt gott. När man går ut i skogen och plockar blåbär så gör man en riktigt smaskig blåbärspaj. Och sen gillar jag att baka bullar mycket. Lussekatter. Vi hade en stor förhandling i familjen kring hur tidigt får man börja baka lussekatter och hur sent får man baka lussekatter. Mm. Och då var jag och yngsta sonen Levi var liksom i ena ringhörnan. Och så hade vi framförallt vår dotter Camilla i andra ringhörnan. Och hon introducerade då en liksom sån här red herring i debatten. För då sa hon, men hur tidigt får man börja lyssna på Peter Jöbacks julalbum? Och då slutade det med en kompromiss. Så att nu får man inte lyssna på Peter Jöback före den 20 november. Okay. Men man får börja baka lussekatter den 1 november och får fortsätta att baka dem och äta dem till sista mars. Ha. Va? Hur bra var inte den förhandlingen? Ja, det var bra, men sista mars, det är alldeles för långt. Nej. Även om du har vunnit förhandlingen måste du komma överens om att det är absurt länge. Nej, det är underbart länge. Det är fantastiskt. Jag älskar lussekatter. Älskar också lussekatter. Ja, men, älskar lussekatter. Ja, där är vi inte överens, så vi går vidare. Och ordet lycka, vad betyder det? Jag tänker omedelbart på min familj och skidåkning. Höger eller vänster? Spännande, jag är högerhänt. Så det blir nog höger. Ja. Jag sa att vi bodde fortfarande i Sverige. Ja, när du säger höger, då tänker jag högerhänt, högertrafik. Det är ett bra sätt att komma ur det. Vi är i de här tiderna, så nu går vi över till förhandling. Okay. När vi spelar in det här så har vi inte riktigt i Sverige kommit överens höger eller vänster heller riktigt. Hur tror du att det ser ut i förhandlingarna just nu? Har du varit inblandad någonting i politiken? Alltså sett hur det ser ut bakom kulisserna i politiken? Alltså jag är ju inte något politiskt djur. Jag var med, jag var inbjuden till TV4 och kommenterade liksom förhandlingsläget för politikerna just nu. Och då sa jag egentligen så här att man måste ju, om de ska få ihop det här, då måste de ena sig om det minsta gemensamma intresset. Det måste finnas någonting som gör att de vill komma överens för att som de kan förena sig kring. För finns inte det, då kommer det inte att bli något. För i grunden är det ändå så här att förhandlingar är ingen ideell verksamhet. Du måste hamna i ett bättre läge genom att förhandla. Och gör du inte det, om din ena parten bara säger nej och bara säger vi vill bara ha det här och det inte gör ditt läge bättre, då blir det ingenting. Så de måste hitta ett gemensamt intresse att förena sig kring. Sen måste de veta sin smärtgräns. Alltid, alltid, alltid veta din smärtgräns innan du går in i förhandling. Mm. För annars så kommer det bli katastrof. Och sen ska man inte underskatta det där, den där faktorn som kallas för personkemi. Alltså om folk gillar varandra, om folk känner sympati för varandra, så är det mycket, mycket lättare att komma överens. När folk någonstans liksom känner att det här är ändå en okej person. Alltså det finns ju massa historier om Ingvar Carlsson och Ulf Adelsohn. De var ju, alltså Ulf Adelsohn var ju partiordförande för Moderaterna och Ingvar Carlsson var ju statsminister och ordförande för 90-talet. Ja, just det, på Socialdemokraterna. Och
De kunde ha jättestora meningsskiljaktigheter i riksdagen, men de gillade varandra, så de kunde gå ut och ta en öl efteråt. Medan när Ulf Adelsohn efterträdde Carl Bildt, så fungerade det inte alls kemin mellan Ingvar Carlsson och Carl Bildt. Ingvar Carlsson tyckte att Carl Bildt egentligen var en arrogant prick liksom. Mm. Och det gjorde att det blev jättesvårt. Så att man ska inte underskatta den där personliga faktorn. Det där är intressant, för när Obama var vid makten, så han allt han jobbade på, har jag för mig, även hur mycket du följer amerikansk politik. Absolut. Jag är intresserad av liksom bara underhållningsvärdet i det, för det går inte att påverka på något sätt. Men det var ju väldigt infekterat innan, och det blev ju infekterat som vi vet efter då. Men det han gjorde var att dämpa infektionen, eller om man ska säga, hela tiden. För att han sa att om det är så att vi säger absolut nej till någonting, då kan vi inte backa undan på det. Då går det inte att... Men det är ju sant, han var ju liksom vad man kallar för en people manager. Alltså, väldigt stark karisma, men också sympatisk, trevlig. Och någonstans så är det ju så här att sympati, personkemi skapar bättre förutsättningar. Så det skapar lösningar istället för låsningar. Mm. Men tänk dig själv, om du går in i en affär och ska handla något eller byta något, om personen framför dig bara uppför sig som en riktig prick. Ja, precis. Hur sugen blir du på att göra affär med den tjejen eller killen? Det blir man inte. Men om någon är trevlig och säger, ja, jag förstår, den här har gått sönder, det är jättetråkigt att den gjort det, har du något kvitto? Du har inget kvitto. Oj, jag vet inte om vi kan ta emot den om du inte har kvitto. Det känns ändå bättre än om någon bara säger, jaha, har du inget kvitto? Nej, sorry grabben. Alla dagar i veckan. Bara känslan är ju värd mycket. Ja, det är klart att man blir mer benägen och kommer någon till mötes om du tycker att det finns en positiv anda. Alltså det finns en sympatisk strömning i rummet, och det är jätteviktigt, och det kommer naturligtvis att påverka i även i regeringsbildningen. Hur går man in i en förhandling och är sympatisk men inte blir missförstådd för att vara för snäll eller svag? Den frågan får jag jätteofta. Alltså, att vara trevlig. Jag predikar trevlighetsmetoden. Alltså det är alltid bättre att vara trevlig i en förhandling. Det är alltid bättre att gå in med ett leende på läpparna. Det betyder inte att man är mesig. Att vara trevlig och vänlig och inlyssnande betyder inte på något sätt att du behöver vara mesig och ge med dig. Du kan hålla med folk utan att ge med dig i din ståndpunkt. Mm. Och det är naturligtvis så att om du tittar på riktigt erkända stora förhandlare. Kofi Annan som gick bort precis. Han var ju en erkänt duktig förhandlare. Du har säkert sett honom på TV. Varför då? Därför att han lyssnade. Men har du någonsin hört honom höja rösten? Han var ju det man kallar för soft spoken. Mm. Alltså väldigt, väldigt mjuk. Väldigt inlyssnande. Han blev generalsekreterare för FN. Mm. Och omvittnat erkänt som en duktig förhandlare. Och hade ju massa medlingsuppdrag efteråt också. Jag tycker han är som bra exempel. Även Hans Blix, som också är en av Sveriges mest kända medlare. Hans Blix är ju inte på något sätt en man som man känner att han är mesig eller att du bara kör över honom. Men han är lugn. Han är vänlig. Han är tydlig. Du kan vara jättetydlig medan du är jättetrevlig. Är det lika lätt för kvinnor att ha samma approach? Bra fråga. Det är klart att i en förhandling, om du går in, jag har ju förhandlat så mycket när jag varit den enda kvinnan i rummet. Min erfarenhet att... Du satt i en styrelse som var helt mansdominerad förutom du. En koncernledning. Koncernledning. Koncernledningen i Postnord. Ja. Där var jag den enda kvinnan. Och vi var 12-13 stycken. Och dessutom var jag i medelåldern. Hissnande, eftersom i stort sett alla från Post Danmark var 58 plus liksom. Så att, där var egentligen min erfarenhet att... jag behövde bli tydligare och jag behövde vara väldigt noga med att behålla ordet när jag hade ordet. Vara mycket rakare kanske än jag var i vanliga fall. Men jag behövde aldrig vara otrevlig. Igen, du kan vara jättetrevlig. Och jag älskar faktiskt att citera ett citat från Winston Churchill som sa så här. Att hålla ett tal i vredesmod kan bli det bästa tal du någonsin har ångrat. Ligger lite i det. Ja, jag sitter och funderar bara. Det finns inget sammanhang där du känner att en aggressiv ton
kan vinna dig någonting? Alltså det är klart att om du hamnar i en förhandling där någon bestämmer sig för att driva igenom saken genom att skapa rädsla, det beror naturligtvis på vad du har för positioner från början. Det är klart att det finns folk som försöker driva igenom saker med hot och aggressivitet. Påskägget där till exempel. Nej, inte mycket. Men vad jag menar är att du kanske lyckas för stunden, men vad gör du sen då? Om du lyckas hota mig till att gå med på någonting, tror du att jag kommer att göra affärer med dig igen? Förmodligen inte. Tror du att jag kommer att rekommendera dig till någon? Förmodligen inte. Kommer du att jag kommer att tala väl om dig eller söka mig till dig eller ge dig bra referenser om någon kommer till mig? Nej, förmodligen inte. Så att, det är klart att det finns ju, man kan titta på, om du tittar på Donald Trump och så kanske man tänker, ja, bufflighet går hem, men det är verkligen så. Det finns ju forskningsprojekt på det här också. Om du tittar på The Harvard Project som är ett legendariskt forskningsområde där man har forskat på förhandlingar. Och de kommer ju också fram till att så att säga, samförstånd, konstruktivitet, tillit i förhandlingar leder alltid till bättre resultat. Mm. Så de har gjort sådana här, du vet, övningar där du ger ett gäng studenter samma parametrar och så ser du vad de kommer fram till och så liksom betygsätter du då just de här saker som tillit och konstruktivitet, förmåga att lita på varandra och sådana saker. Så att det går att mäta det. Och när du tittar på de här kurvorna, så varje gång när man får högt utfall på tillit, samförstånd, önskan om att säga, hitta win-win-situationer, då kommer de ut med bättre förhandlingsresultat än de som försöker buffla sig till. Så man ökar sina chanser alltid. På lång sikt? Alltid, och ofta, även kanske på kort sikt. Och igen, det kanske är så, om man skulle säga, men titta på den och den liksom, som är en stenhård förhandlare och mosar sina opponenter hela tiden, men då måste du ställa frågan, okej, han har uppnått det här genom den här mega, Kevin hon också, mega buffliga varianten. Vad tror du de hade hamnat med en mer konstruktiv approach? Det är bra, för jag tänkte precis fråga, för varje gång när man pratar om att det lönar sig att vara en god människa och allt sånt där, i slutändan så tittar man alltid på Donald Trump och bara, men det går ju inte att vara högre upp än så, men kanske. Det går ju omtyckt då. Även han ska väl hamna framför pärleporten och svara till någon högre. Du ser. Eller du hur? Ser. Ja. Är du troende? Oj, vilken svår fråga. Ja, den får jag nästan passa på ett tag. Okay. Den måste jag fundera på. Okej. Okay. Det var första gången jag hört det svaret. Jag har inte ställt frågan så ofta, men nu kommer vi in på den. Nästa gång du kommer tillbaka då, så får vi se. Precis. Om vi går tillbaka till förhandlingarna då. Boken som du skrev, vad handlar den om? Är det ett helhetsgrepp om förhandlingar i allmänhet? Eller är det mer nischat? Alltså, förhandla i affärer, det är faktiskt en bok som tar ett helhetsgrepp. Mm. Alltså, den är verkligen indelad i olika avsnitt som handlar om hur du förbereder dig inför en förhandling, hur du genomför en förhandling, hur du undviker de värsta fällorna i förhandling och hur du lyckas i en förhandling. Mm. Och sen är det ett stort avsnitt om främmande kulturer, för det är en sån jättestor grej när du förhandlar också. Att, jag menar, om du och jag tycker att det kan vara svårt när vi sitter här, nu sitter vi i Stockholm och förhandlar, så bara vänta tills du liksom sticker till Japan. Och du behöver inte ens åka till Japan, det räcker med att du sticker ner till Köpenhamn och förhandlar med danskar eller sitter i Tyskland. Så att det är ett särskilt avsnitt om det, för det blir så mycket mer spännande komplikationer när du kommer från olika kulturer och pratar olika språk och kanske förhandlar på ett främmande språk. Men boken är verkligen tänkt som en lättillgänglig praktisk handbok. Jag har massor med exempel. Jag har pratat med folk som förhandlar jättemycket och tagit med deras bästa exempel och lite trick och knep och citat. Så tanken är att vem som helst kan ta den och så kan man slå upp en situation eller läsa den avsnittsvis eller från perm till perm. Är det samma saker som är extremt viktiga när man ska förhandla någonting hemma eller lönen eller i parlamentet? I parlamentet heter det inte så. Vad är riksdagen det? I riksdagen. För mycket amerikansk politik. Ja, men exakt. Och parlamentet finns det inte i USA heller, för det är i England. Det är i England. Kongressen, om vi ska nu. Visste du en sjuk grej? I England så man får inte använda bilder och footage, alltså video och sånt där från deras parlament i humoristiska sammanhang. Nej.
Det är väl för att de... Det är helt absurt. Ja, 2018. Ibland kan man ju tänka sig att de är lite skrattretande ja. I sina meningsutbyten. Så att, ja, den är rolig. Ja. Det jag gillar faktiskt med parlamentet, det engelska parlamentet, mm. är att de sitter ju så nära varandra. Och de får ju inte... Det är ju så tråkigt i Sverige. Du går fram till en talarstol, du läser innantill från dina papper, du går ner från talarstolen och det är väldigt spritt utbrett. I England sitter de ju knä mot knä nästan. Mm. De skriker. Ja, och det är också tänkt liksom att du ska inte läsa innantill utan du ska kunna hålla ett lysande tal lite alla Churchill, bara spontant på något sätt. Sådär. Men ser det inte ut som ett, på tal om då internationella förhandlingar, men ser det inte ut som en parodi när du tittar på deras kultur i politiken? Ja, man skulle kunna tycka att svenska riksdagen är en parodi också. Alltså någonstans, det tycker man också. För samtidigt, så du vet ju att om du sitter fler än åtta vid ett bord så är det jättesvårt att få till bra kommunikation för att det blir för många i rummet så att säga. Och du vet ju också att om du och jag sitter en meter från varandra så ökar chanserna att vi ska förstå varandra jämfört med om vi sitter 10 meter från varandra. Så att det finns ju någonting kring, du ökar också inlärningen. Om du sätter i ett klassrum så ökar inlärningen med 20-25% om du sitter på första raden. Det är superintressant. Så att därför kan man ju tycka att det här fysisk närhet, småskalighet, inte dumt. Inte dumt alls. Mm. Ja, nu sprängdes min hjärna här precis. Och anledningen till det är varför jag har ju funderat länge. Många drar ju enkla paralleller mellan att inte förstå andra och rasism och nationalism och extremism. Men vi förstår ju med varandra mer än någonsin nu, men ändå så växer den biten. Och någonting som du sa nu som var intressant är att vi ändå är längre ifrån varandra än vad vi kanske många gånger har varit. Vi träffas väldigt. Jag träffar mina närmsta vänner kanske mindre nu än vad jag gjorde för bara 10 år sedan. Mm. Finns ju någonting kring det här att det absolut bästa sättet att kommunicera med en annan medmänniska det är att träffas IRL. Mm. Alltså att du sitter så här som vi sitter nu med en meter ifrån oss och har ögonkontakt och pratar. För att jättemycket av det som ingår i kommunikation det består ju inte av ord. Ord är ju bara en del i det. Det består ju av gester och ögonkontakt och små signaler och kroppsspråk och allt vad det gör. Och det är klart att skalar du bort det där så att du bara pratar i telefon då har du ju tagit bort jättemycket av det. Och lägger du bort även det som är så att säga, rösten så att du bara får egentligen orden så att du mejlar och smsar, då blir det nästan ingen kvar. Mm. Och vad gör du då? Då uppfinner du emojis. Vilket är helt underbart. Så att när du då har tagit bort all chans till mänsklig tolkning av ett kommunikativt budskap, ja, då blir du tvungen att stoppa in små figurer för att folk ska förstå vad du egentligen tycker. Mm. Så ibland kan jag bara känna att gå ut och prata med folk. Om vi tar förhandlingar, förhandla inte via e-mail och sms. Du är helt idiotisk. Sätt dig ner och ta en kopp kaffe med folk. Det där det kan ju uppfattas oskönt också, men när företag eller så, jag har jobbat inom försäljning väldigt mycket, när de säger ja men mejla över det där eller kan vi inte ta det på mejl, det är det värsta jag vet. Dels så är jag dålig kommunikativt i skrift och sen så får jag inte ut det jag vill faktiskt. Exakt. Som jag vill få i en presentation. Exakt, träffa folk. Ja. Alltså det är faktiskt så att det är oöverträffat att träffa folk på riktigt. Sen kanske det inte går. Om du ska göra en affär med någon som sitter i USA och du är, så får du kanske köpa det en gång. Men slåss åtminstone för antingen en videokonferens eller åtminstone ett telefonsamtal. Men mejl är så förkastligt. Och handen på hjärtat. Hur många gånger har man inte skickat iväg ett mejl som blivit totalt missförstått? Eller hur? Mm. Alltså, mejl kan ju vara som du vet, särskilt arga mejl. Det är som franska ostar. Mm. Det ska lägga till sig några dagar. Eller hur? Ja. Så man får vara lite försiktig med det där. Mejlandet, smset. Jag ska inte påstå på något sätt att jag är bättre än någon annan. Jag messar jättemycket och jag mejlar. Men om det rör viktiga diskussioner eller en förhandling eller en affär, då försöker jag alltid till möte i första hand, telefonkonferens i andra. Det där är superbra tips. Jag brukar fråga om bästa säljtipset till slutet. Jag tar det här som bästa säljtipset. Jag jobbade på ett företag där vi inte ens fick göra några former av affärer över mejl, alltså för oss själva. Företaget sa, ni måste antingen ut eller så skiter ni i den affären. Smart. Så tvingar er ut. Ja, nu gick vi ifrån det här. Men den frågan jag hade där tidigare var, är det samma saker som är extremt viktiga när man förhandlar hemma
eller i parlamentet eller i företaget. Alltså så här är det. Det är klart att om du förhandlar i en professionell kontext, då har du också en professionell attityd. Så blir det. Sen ska man inte underskatta att det är klart att personliga känslor alltid finns där. Om du fick en parkeringsbot precis innan du gick in till förhandlingen, så är risken överhängande att du är sur när du kommer dit. Mm. Men om man tittar på det man gör hemma, det vi kan kalla för köksbordsförhandling, där har du ju en annan komponent som man inte kommer undan, och det är att du har en emotionell komponent som kommer att färga hela den förhandlingen. Och du har också en annan insikt, nämligen att när vi är klara med förhandlingen så kommer vi fortfarande behöva gå och lägga oss i samma säng och vakna och äta frukost tillsammans. Intressant. Och det gör ju att vid köksbordsförhandlingar så kan du inte vara lika så att säga neutral och kall som i en professionell kontext. Så det blir en annan utmaning. En dimension försvinner. Ja, men det är klart det blir. Men du får till en annan dimension, nämligen det här att du blir emotionell eller att man tillåter sig att dra upp. Så där säger du liksom, så här säger du alltid, eller varför ska du alltid göra så här, eller varför kan du aldrig göra det här? Alltså, du drar upp det förflutna händelser som egentligen kanske inte har ett smack att göra med just den här köksbordsförhandlingen. Men du har ett bagage. Mm. Om du sitter i en professionell kontext så kanske du inte har något bagage. Förmodligen har du inget bagage, för du gör en affär som rör den här frågan. Du skulle aldrig komma och säga att jag vet minsann hur ni beter er mot kunderna. Jag har minsann varit med om att när jag köpte den och den grejen, då gjorde ni det här. Alltså. Mm. Mm. Men det kan du göra om du sitter vid köksbordet. Får jag inflika där? Jag tror att man kanske kan ha det i huvudet. Så här gjorde de förra gången, men man säger inte lika öppet. Ja, precis. Så att det blir ju en annan fråga. Samtidigt så är det ju fortfarande så att det är samma principer. Även vid köksbordsförhandlingen, du måste veta smärtgränsen. Du har jättemycket att känna på att vara trevlig. Mm. Alltså, däng inte liksom, släng inte en kaffekopp i skallen på någon eller på golvet, utan behåll liksom en trevlig mild ton. Mild misshandel är fel inom förhandlingar. Ja, men precis. Vet din smärtgräns. Mm. Klassisk köksbordsförhandling, det är ju var ska vi fira jul? Mm. Eller hur? Mm. Ska vi åka till dina föräldrar eller mina föräldrar? Det är en klassisk köksbordsförhandling, eller vara hemma. Och då är det ju så att då måste man ju fundera lite. Om jag nu säger, drar upp massa grejer som har hänt hos dina föräldrar när vi varit där andra gånger, blir det bättre eller sämre? Liksom? Om jag vill att du och jag fortfarande ska vara överens, så måste jag hitta något sätt att lösa det här utan att vi är hos dina föräldrar, men jag kommer att vara så sur så jag kommer inte prata med dig. Eller omvänt, du går med på att vara hos mina föräldrar, men du kommer inte prata med mig på 2 veckor innan för du är så sur. Alltså, du måste hitta en kontext som fungerar. Mm. Är det alltid samma sak där med positivism i retoriken också? Även om man är trevlig, att man bara tar upp positiva saker, eller är det öppet mål att ta upp lite? Jag ska säga så här, det jag menar med trevlig igen betyder inte att bara ta upp positiva saker. Att vara trevlig, att vara trevlig betyder ju att vara lugn, sympatisk framtoning, konstruktiv, positiv syn på saker. Sen kanske du behöver ta upp jättejobbiga grejer. Så att vara trevlig betyder inte att det bara ska vara positivt och bra, för det är jättemånga gånger det är inte det. Det kan vara jättejobbiga grejer. Mm. Men vad jag menar med det här är att vara inte aggressiv, vara inte pessimistisk, vara inte negativ, hota inte. Utan om du kan så att säga hålla den här trevlighetsattityden, så kommer du att skapa mycket bättre förutsättningar för att komma i mål. Och det gäller ju även med köksbordsförhandling. Tänk dig själv, om du förhandlar med din sambo, om du har en sambo, och den sambon gapar och skriker, eller den sambon hon säger, är jurist också. Ja, bara en sån sak. Ja. Om hon gapar och skriker och slänger grejer, eller säger så här, vet du, jag hör precis vad du säger, jag förstår att det är jätteviktigt för dig att fira jul med dina föräldrar, och jag skulle jättegärna göra det, men jag måste samtidigt vara ärlig med att nu har vi gjort det 5 år idag, och jag tycker det vore rimligt att vi är hos min familj någon gång. Och jag skulle verkligen önska att du kunde se min sida av saken. Vad tror du kommer att gå hem med? Skapandet och skrikandet. Och du, vi är jämt hos dina föräldrar och du lyssnar aldrig på mig. Och förra året så blev din pappa jättearg på din mamma, och hela julen blev förstörd och ungarna grät. Och... Mm. Det där är bra. Eller hur? Ja. Och det går inte att övertala henne om att inte vara hos hennes föräldrar under jul. Det är en annan fråga. Och det där med... Okej, då ska du få ett litet tips nu. Ja. Om ni har den
om ni börjar få den diskussionen igen, det brukar man ju få i oktober. Om du vill att ni inte ska vara hos hennes föräldrar den här julen, då ska du först tar du initiativet och så säger du, älskling, ska inte vi kunna prata lite om jul, så att du tar initiativet. Mm. Och när du tar upp frågan, då ska du lägga fram ditt förslag med en morot, till exempel. Med tanke på att vi har varit hos dina föräldrar de senaste 5 julen, så skulle jag så otroligt gärna vilja att vi var hos mina föräldrar. Och då tänkte jag att vi skulle kunna göra så här, att vi börjar med ett varannat års princip helt enkelt. Så att i år är vi hos mina föräldrar, nästa år är vi hos dina föräldrar. Och så skulle vi till och med kunna, och om hon då bara har väldigt svårt för det här, då sockrar du lite, nämligen du säger så här, vet du, vi gör så här då. Vi är hos dina föräldrar i år, och så bestämmer vi redan nu att nästa år är vi hos mina föräldrar. Du kanske redan inser att du kommer inte få en ändra sig i år, men då kan du vinna att du får ett löfte till nästa år. Så att du, det du där har, är bra, att bygga på saker. Leverage. Exakt, så att du gör du får liksom som en tvåstegsraket. Mm. Du förhandlar om 2 års jublar framöver. Och det är extremt svårt om man säger så här, vi kan köra den 1 år till hos dina föräldrar, men då är vi hos mina nästa år. Det är väldigt svårt att tacka nej till. Mm. Väldigt svårt att liksom hitta logik i och säga nej, jag tänker inte gå med på det heller. Det där är riktigt bra. Det är någon som jag lärde mig tidigt att även om du ska gå med på någonting annat, var tydlig med att du har gett bort någonting. Exakt. Så att du får det nästa gång. Och det är det du säger. Ja, och behöver du sockra ännu mer? Kan säga, vad säger du om det här? Att vi gör så här. Vi är hos mina föräldrar på julafton och sen sätter vi juldagsmiddag med dina föräldrar. Men eftersom vi har varit hos dina föräldrar de senaste 5 julaftnarna, så känns det ändå rimligt att mina föräldrar får om oss lite. Snyggt. Du har gjort det här några gånger. Skicka ett sms och tala om hur det gick. Nu är det faktiskt så att jag verkligen uppskattar julen hos hennes föräldrar. Ja, och vi kör faktiskt en 50-50. Så Ulf och Bibi, ni behöver inte vara oroliga. Vi kommer. Men jag tror säkert att de lyssnar på det här också. Mm. Det är inte omöjligt att de kollar på morden i Samhamn. Bara en sån sak. Verkligen. Och om det är några saker som man verkligen inte får missa i en förhandling, som man behöver liksom lära sig, ta tag i. Nu sitter vi i en podd, så vi har inte en hel bok framför oss här. Ur boken, vad är de viktigaste grejerna som man behöver tänka på när man går in i en förhandling, till exempel om lön? Alltså jag brukar säga så här, du vet hur man säger att om man ska köpa en lägenhet, så brukar man säga, det finns 3 saker som är viktiga. Läge, läge, läge. Okay. Jag skulle säga förhandlingar, förberedelser, förbereddelser. Förberedelser. Alltså fundera igenom inte bara det här vi nämnde förut, smärtgränsen, minsta gemensamma intresset, finns det personkemi, men fundera igenom också, vad vill du ha, vad är huvudmålet, vad har du för delmål, hur vill du komma dit och vad kommer din motparts huvudmål, delmål och väg för att komma dit vara, så att du hela tiden är, det är som att spela schack. Om du tar ett par steg med springaren, vad kommer motparten att möta med? Kommer han att gå ut med tornet då? Eller kommer han att skicka fram en bonde? Om han eller hon skickar fram en bonde, vad gör du i ditt nästa steg? Så att du hela tiden har en bild av, om jag säger X, vad säger hon då? Säger hon Y, då gör jag så här. Säger hon Z, då gör jag så här. Säger hon Å, Ö, då har jag en strategi för det också. Förberedelser. Ska man skriva ner alla sina egna mål och potentiellt den andra personens mål? Jag brukar ju liksom, en del gör det i huvudet, en del skriver ner, en del kör whiteboard, men du måste förbereda dig så att du hela tiden har klart för dig, vad är mina möjliga steg för att nå schackmatt, vad är motpartens, vad kan jag också, om vi tar schackexemplet då, vad kan jag offra? Mm. Alltså vilka pjäser är jag beredd att offra? Mm. Det kan ju vara så att någonting som för mig är inte så viktigt, en bonde uppfattas av min motpart som en springare, till och med en drottning. Det finns alltid saker som jag kan ge upp, men som har stort värde på motparten. Alltså kostnaden för mig är på vissa kommer alltid vara lägre än nyttan för motparten. Om jag kan identifiera dem, då kan jag erbjuda min motpart något som motparten kommer tycka är otroligt värdefullt. Men det är inte dyrt för mig alls att ge upp det. Och det kan vi ta ett konkret exempel? Jag förstår vad du menar, men det kan vara bra att ta konkret exempel så att alla hänger med på. För i vanliga förhandlingar, säg ett affärssammanhang, så stirrar kanske många sig blinda på prissumman. Ja, precis. Vad kan det vara saker till exempel då i en förhandling? Vad ska vi hitta på? Vi tar en bil. Bil enkel, eller hur? Mm. Du ska köpa en bil av mig. Den kostar
300 000 kronor om vi bara tar en siffra nu. Men du vill inte betala så mycket. Du vill åtminstone ha ner än 10%. För det har dina kompisar sagt till dig. Man får alltid ner bidrag 10%. Mm. Okej, då kan jag säga så här. Vet du vad, vi kan göra det här på ett par olika sätt. Säg att du vill ha ner 10%. Det är helt okej. Jag kan ge dig 10%. Men då blir inget avbetalningsköp. Då blir ett kontantköp. En variant. Du får ner det, men du måste ut med pengarna på en gång. Mm. En annan variant. Jag kan gå med på att sänka priset 10%. Men då kan jag inte erbjuda dig den där takboxen och den där vinterdäcken som du tittade på och som var med från början. Alternativt så säger jag så här, vet du vad? Om du kan tänka dig att betala en ursprunglig summa 300 000 kronor, du får ingen rabatt, men jag kan ge dig ett otroligt förmånligt avbetalningsköp, så du behöver inte ens betala någonting förrän om 6 månader. Mm. Eller, vet du vad, jag har ett jättebra erbjudande. Vi behåller ursprungliga priset och jag skickar med den fetaste musikanläggningen som någon någonsin satt in i en bil. Det tar jag. Eller hur? Så att du kan ju spela på funktion kontra pris. Du kan spela på tid. Och igen, för mig är det så här att kostnaden för dig att köpa en fantastisk musikanläggning i den här bilen, listpriset, det kanske är 30 000 spänn, alltså lika mycket som du vill ha i procent i rabatt. Mm. Men för mig som bilhandlare, jag har naturligtvis inte betalat 30 000 för den här musikanläggningen. Jag kanske betalar 10 000 för den. Alltså finns det 20 000 i upplevd nytta för dig kontra de 10 000 jag behöver betala för den. Så där jag säger så här, det är värt för mig att erbjuda den det. För du kommer att tycka att du har fått liksom 30 000 i handen. Men jag har egentligen bara behövt gå ner 10 000 på priset som jag vill ha av dig. Är du med? Den där är bra. Och alltså blir det win-win för bägge. Och så ha järnkoll på vad kan du gå med på? Vad kan du erbjuda? Och det, allt det där kartlägger du med bra förberedelser. Mm. Du slår mig inte som någon konflikträdd människa. Men jag har hört i ett sammanhang där du har sagt att du har varit det. Spännande. Det kommer då. Vet du vad det roliga är med det här poddandet? Ja. Ibland är jag mer förberedd om gästen än gästen själv är om sig själv. Ja, för jag tror att du har rätt. Jag upplever mig inte som så konflikträdd. Men du känns inte som det heller. Men jag hörde i något format, kommer inte ihåg vart, när jag läste på och lyssnade lite, så sa du att du har varit det, men att du kom över det. Jag ville veta hur, men då kanske det blir svårt för dig att minnas det. Men alltså, jag har ingen minne av att jag sagt att jag var ett konflikträdd. Det var ju intressant. Jag kan ha gjort en stor miss. Men jag tror nej. Alltså, du sa också att du var i sammanhanget, tror jag också du nämnde att du var blyg. Det kanske var mer tyngd på det. Men jag är ganska säker på att du sa det andra. Men det kanske var mer tyngd på att du var blyg och lite tillbakadragen. Speciellt i sådana här stora mingelsammanhang. Ja, också. Det känner jag igen. Ja. Precis, för det är ju så här, där tror ju folk alltid att man är, särskilt om när man är lite halvkänd och men i olika sammanhang, att man inte är blyg. Men jag kan vara, alltså, jag tror så att vi är alla 13 år någonstans. Så det är klart att man går på ett sånt här mingel där man inte känner någon, och särskilt om man kommer själv, då kan jag bli jätteblyg och tycka att det är precis som att, du vet, första dagen i en ny klass. Jättejobbigt. Sen har jag väl tränat mig till att komma över. Jag vet att man kan alltid hitta någon att prata med. Och de flesta människor är väldigt trevliga när man börjar prata med dem. Men jag tycker fortfarande bättre om att ha ett sällskap med mig. Om jag ska gå på någon stor, eller du vet, någon så gal eller något sånt där. Att komma dit alldeles själv, det är lite jobbigt. Jag gillar det du sa, alla vi är 13, ja, någonstans. Någonstans så vill man ju ändå ja. Ha någon att prata med. Och så här. Sen är det ju så roligt att har du väl någon med dig, då kan man ju bli väldigt social och prata med alla människor. Men jag är väl nog sådär att folk kan bli lite förvånande. För jag tror att de flesta uppfattar mig som en person som kan prata med nästan vem som helst, när som helst. Och kan alltid hålla igång en konversation och kan alltid hitta något kul att prata om. Men de där situationerna när man, den där sekunden på tröskeln någonstans där det är jättemycket folk, väldigt många verkar känna varandra och man kanske inte är riktigt i sitt eget element. Ja, men jag då kan hade, man känna en liten rysning ner för ryggraden. Jag hade Johan Bok här också. Ni var i samma ett annat sammanhang, i samma podd. Ja. Han är en föreläsare inom
motivation och engagemang och sådär. Och han sa att han också supersocial och superhärlig och trevlig som du. Men han sa att jag verkligen hatar mingelsammanhang. Ja. Men jag gillar den här nära kontakten, ja, och så där med, ja, människor. Så. Men det gör jag. Alltså, om jag får välja, om jag ska gå bort, om jag får välja mellan middag med bordsplacering och mingel, då väljer jag bordsplacering varje gång. Och, jag vet, och då är det roligt, för många säger så här, men då kanske man hamnar och blir någon jättetråkig, det är mycket bättre med mingel, för då kan man gå runt och prata med andra. Men jag, min erfarenhet är i stort sett att jag alltid har något kul att prata med folk om. Mm. Man hittar alltid något kul. Så att jag har alltid jättetrevligt, ja, alltså 999 gånger av 1000 har jag jättetrevligt när jag sitter på middag med bordsplacering. Man pratar med folk till vänster, till höger, tvärs över bordet. Men i mingelsammanhang, där känner jag alltid så där, någon liten nanosekund av shit, tänk om jag inte träffar någon jag känner. Tänk om ingen gillar mig. Sen när det är bordsplacering så har du ju säkert tittat namnen i förväg och, jag vet det, förberett Googlar dig på vad, vad du kan prata om och vad du kan förhandla om. Eller? Jag tycker också det här med bordsplacering konst. Jag gillar att ha gäster och vi har ofta, både min man och jag, vi är sådana här, vi gillar att ha fester och vi gillar att ha gäster och ha rätt stort socialt umgänge. Och jag tycker det är så spännande här med placeringar, för jag tänker att det är en riktig social konst att placera, att bjuda ihop folk så att folk verkligen har kul ihop, att du får en riktigt kul bord där alla har roligt, och att placera folk så att det verkligen 2 + 2 = 5, det tycker jag är så himla roligt. Så när vi har såna här fester och grejer och middagar, då kan jag lägga absurt mycket tid på att sätta ihop en gästlista eller sätta ihop ett bra bord. Mm. Så jag tycker det är lite sport över det också på något sätt. Intressant. Vilka två personligheter går ihop då när du tänker så? Ja, men alltså, om du ska göra ett bra bord, då finns nu går vi in på event här. Ett bra bord har ju egentligen så att jag jobbar med den här trepersonsregeln. Alltså du ska, om du sätter folk i trianglar hela tiden, och då ska liksom man ska känna någon, man ska ha någon med ett gemensamt intresse. Man ska ha någon som man känner bredvid sig. Man ska ha någon med ett gemensamt intresse bredvid sig. Och man ska ha någon med positiv energi och lite motor bredvid sig. Vilken är du? Ja, men jag är väl, men jag kan nog hålla igång en konversation med vem som helst. Så jag är nog lite motor. Men jag har också många intressen, så jag kan alltid hitta dem. Men när man då placerar folk, då jobbar man i den sortens triangeltänk. Mm. Så att varje given triangel vid ett bord, mitt emot personen till vänster, personen till höger, ska uppfylla någon av de här kriterierna. Och får du då ihop det, då blir det ju ett surr utan like på det, i ordets bästa bemärkelse. Snyggt. Och det är jättekul att försöka fixa ihop det. Du gillar ju målsättningar och liksom, du är logisk. Ja, extremt. Ja. Efteråt gör någon form av så här, resultatet av den här bordsplaceringen. Ja, precis. Man gör uppföljning. Måluppfyllelse. Ja. Ja. Nej, inte riktigt. Där nöjer jag mig nog med att konstatera att om folk har haft riktigt roligt och skickar översvallande tackkort eller mejl eller sms, så har man väl lyckats förhoppningsvis. Men jag vet, min man och jag firade silverbröllop för ett tag sedan, min jättestor fest, och då la jag, alltså jag tror jag la 40 timmar på den där bordsplaceringen. Och Lennart var bara så här, men alltså bara sätta ut folk, det spelar ingen roll. Jag sa, du förstår inte, det här är en konst. Det här är liksom, det här är verkligen en konstform att göra det här så att det blir liksom perfekt vid alla bord. Det var jättekul. En grej som jag hörde som var så otroligt intressant, både ur ett privat perspektiv och arbetsmässigt, vad man nu vill kalla det. Du gör det här när du läser böcker. Eller när du, förlåt, det här gör du när du skriver. Ja. Din Spotify-lista och att komma in i rätt mental inställning, den är helt fantastisk. Kan du berätta vad processen, liksom, vad det är, vad jag pratar om? Varje gång jag börjar skriva en ny bok, då gör jag en Spotify-lista med musik som passar till den boken och till sinnesstämning jag vill framkalla och känslan för boken. Och i början så det tar ju ett tag att hitta rätt musik, så jag treva mig fram lite grann. Men när det förlåt att jag bryter. För en bok tar kanske 3 månader att skriva. Typ, eller? Tar ett år att göra en bok. Tar ett år. Okay. Fan, du sa 3 månader. Jag kan inte göra research. 3 månader att skriva grundmanus. Okay, okay. Men tar ungefär ett år och från ax till limpa. Okay. Från, det tar nästan ett år. Alltså det går nästan inte. Grundmanus är ju bara en tredjedel av processen. Sen ska du bearbeta och redigera och skriva om. Och det gör ju på något sätt att man sitter många timmar och skriver. Mm. Och då gör jag alltid en Spotify-lista.
och som bara måste passa. Och på något sätt, när jag hör rätt musik så vet jag att det passar. Och sen spelar jag den listan om igen. Så att senaste boken, det är I fel sällskap, min senaste kriminalroman i Mordens anda, som kom i maj, då handlar den om en kvinna på flykt undan en våldsam man som försöker gömma sig i skärgården inför att hon ska vittna i rättegången mot sin man som nästan misshandlar henne till döds. Och då landade jag i musicals den här gången. Jag har landat i allt möjligt. Jag har varit ute och jag har umgåtts intensivt med Beyoncé och Bruce Springsteen och Kent och you name it, Supertramp. Men nu, den här gången... Är det samma typ av musik eller är det samma artist? Nej, men liksom... Alltså listan. Bruce Springsteen och Kent är ju inte riktigt samma... Nej. Men de kan ingå i samma lista. Ja. Så att den här gången så var det musicals. Den här gången så bestod listan av Jesus Christ Superstar och Les Miserables. Okej. Okay. Original cast, soundtrack från filmen, och sen dubblerade jag vissa låtar för de var så bra. Och sen, så att det var så att det kanske var 6-7 timmars musik på den här listan. Och sen spelade jag bara den om igen, 500 gånger säkert. I ett år, i stort sett. Ja. Det som är bra med den här listan, det är att när man då sätter sig på morgonen för att börja skriva, då pluggar jag i hörlurarna och sen är ju det som en trigger. Mm. Alltså jag går ju in i skrivmode på en gång. Bara jag hör första låten. Och måste så, du sitta på samma ställe också? Nej, eller? Absolut inte. Nej. Jag sitter överallt. Mm. Jag sitter i Sandhamn, jag sitter i arbetsrummet hemma. Jag sitter på båtar och på flyg och på tåg. Jag kan skriva överallt. Mm. Det spelar absolut ingen roll. Men jag tror att den här listan gör någonting, eller musiken gör att jag kommer in i skrivandet. Mm. Så det gör jättemycket. Sen måste jag tror att jag måste förklara hur man skriver en bok, för jag hör att det här med grundmanuset. Jag hörde den, men jag fick panik medan jag hörde och sen tror jag att jag stängde av. Så du får berätta. Ja, men tänk dig så här. Tänk dig att du skrivandet är som att bygga ett hus. Synopsis, 30-40 sidor där du beskriver hela händelseförloppet, det är som arkitektritningarna. Du förstår hur det här huset kommer att se ut, men det finns inte. Sen skriver du grundmanuset. Då reser du väggarna, innerväggar, ytterväggar, lägger tak, dörrar, innertak, golv, allting. Nu förstår du hur huset ska se ut, men du kan inte bo där. Mm. Andra, och då skickar du in manus. Sen gör du första manusbearbetningen. Då stoppar du in alla vitvaror, alla blandare, dusch, badkar om du ska ha sånt. Allt det där som liksom gör att man kan bo där. Men du kan fortfarande inte bo där. Det finns inga möbler. Mm. Andra bearbetningen. Då stoppar du in alla möbler. Alla sängar, soffa, fåtöljer, matbord. Du vet, alla sådana grejer som du behöver. Nu skulle du teoretiskt kunna bo där. Mm. Mm, men det finns inga lakan i sängarna. Det finns ingen tv. Inga mattor, inga textilier. Inte så kul. Tredje bearbetningen. Då bäddar du upp. Stoppar in bestick i besticklådorna, fyller glas och porslin i köksskåpen, hänger upp handdukar i badrummet. Nu skulle du kunna teoretiskt bo där, men det är inte riktigt klart och du vill inte visa upp det i någon inredningstidning. Fjärde bearbetningen, då pytsar du ut alla kuddar, lägger vackra plädar ovanpå sängen, fyller kylskåp med massa goda matvaror, lägger upp gröna äpplen i en vacker skål på vardagsrumsbordet, hänger upp tavlor, ställer ut krukväxter. Nu är det nästan klart. Men du vill ha den där extra putsen och finessen. Femte bearbetningen. Då fyller du huset med snittblommor. Kanske hänger om några tavlor. Duttar till kuddarna. Lägger ut fina inredningsmagasin. Nu. Är klart. Och det tar totalt sett ett år. Och nästa. Du läser igenom hela boken hur många gånger? Dussin. Alltså herregud. Och så de där grundmanus och fem bearbetningar. Mm. Det betyder att jag skriver mig igenom texten 5-6 gånger. Mm. Och sen läser jag ytterligare då 5-6 gånger för att hitta korrfel och saker som du vet, små saker och alltså vi har en professionell korrekturläsare som läser 3 gånger också och min redaktör, men alltså ibland är det ju rena stavfel, men många gånger kan det vara såna här
konsekvensfel. Alltså att på sidan 39 så äter de kanelbullar. Men när huvudpersonen minns det här, 10 sidor från slutet, då minns hon kardemummabullar. Jag får så här tryck i bröstet när jag hör allt det här. Jag älskar den här delen. Ja, du gör det. Jag tycker mycket att det är mycket roligare att redigera än att skriva grundmanus. Jag tycker alltid att det är jobbigt att skriva grundmanus. Då, då måste jag ju värpa ur med hela texten. Vad gör de nu? Vad är det för scen? Vad är det för dialog? Vart går de någonstans? Vad händer i polisutredningen? Mm. Allt det andra, att förbättra, förfina, skriva om, lägga till, dra ifrån, det är mycket roligare. Storytelling då? Då när man ska övertyga någon i en förhandling till exempel, hur kan man använda storytelling som sitt bästa vapen? Ja, men jag tänker att storytelling handlar ju väldigt mycket om att nå människor och nå människors känslor. Alltså storytelling är ju egentligen att istället för att jag bara presenterar fakta så får jag dig att känna för någonting. Att du blir övertygad, du associerar till något positivt. Du känner att det här vill jag vara med om, det här vill jag medverka till, det här är viktigt. Idag är ju storytelling, det är ju allt från insamling, reklam på tv, att en välgörenhetsorganisation visar en bild på ett barn som gråter och så i tanken att du ska skänka pengar för att du ska nå. Men det kan också vara en hamburgartillverkare som visar en bild på en farmor som köper en hamburgare till sitt barnbarn. Och då, för att då spelar man ju på gemenskapen farmor och barnbarnet känner. Mm. Som råkar symboliseras då av guess what, en hamburgare. Så det är väldigt mycket sådana saker. Och jag tänker ju ibland att jag håller ju väldigt mycket föredrag. Både om förhandlingsteknik men också om mitt författarskap. Men jag tycker också att det är väldigt kul att ibland hälsa på hos företag och prata om just storytelling ur ett författarperspektiv. Därför att som ledare eller i näringslivet, då måste du kunna övertyga människor om saker. Du behöver kanske övertyga dina medarbetare om att om företagets nya mål. Du behöver övertyga en säljkår om att nu ska vi överträffa alla våra säljresultat. Du behöver övertala ett gäng som i kundservice att vi ska ha det bästa kundbemötandet. Och det är klart att om du bara presenterar ett gäng PowerPoints och siffror och statistik, då är risken att du bara bemöts med ett blaha blaha, ett gäsp, ganska stor. Men om du istället kan nå människors hjärtan och få dem att känna det skulle vara så fantastiskt om vi var bästa säljkåren, eller om vi kunde skapa den här känslan av en otroligt tacksam kund, eller om vi kunde skapa den här känslan av att ingen har någonsin varit så bra på att sälja med saker som vi. Mm. Då får du med dig människor på ett helt annat sätt. Och just den komponenten, det vi kallar för storytelling, det är ju vi författare, vi är ju jättebra på det. Vi är ju, det jag gör när jag skriver en bok och sen får dig att köpa den där boken, det är egentligen att jag får dig att betala för att jag får ta upp din tid i kanske 10-15 timmar. Och väcka mina känslor. Ja, och gå in i ett annat universum och uppleva andra saker. Och det är ju fantastiskt. Mm. Så att, och det vet ju jag som författare att om jag skriver ut exakt vad jag tycker att du ska känna och tycka och tro och uppleva, då blir det ingen bra bok. Utan min utmaning, det är ju att berätta en historia på ett sätt som triggar dina egna associationer, känslor, referensramar, egna upplevelser. För vad jag än skriver så kan jag aldrig skriva det lika bra som du kan fylla i. Och så jag ska ge ett jättekonkret exempel. Vi tänker oss att Thomas, som är min polis då, Thomas Andreasson, han går in i tomt hus, det är mörkt, regnet piskar utanför, han letar efter en bortförd flicka. Om jag kan beskriva suggestivt hur han tyst glider upp för vindstrappan. Han hör en kran som droppar någonstans. Regnet smattrar mot rutan. Han ser ljus som sipprar ut under en glipa från en dörr. Han lägger handen på dörrhandtaget och trycker långsamt ner det. Så det är mycket mer suggestivt. Och får dig att misstänka mycket mer och värre saker. Mm. Än om jag talar om exakt hur han gör när han går upp för trappan.
lägger handen på dörren och sen öppnar dörren och får se någonting. Mm. Eller hur? Ja, absolut. Jag var inne i rummet där i första exemplet. Visst var du? Mm. Och sen så bryter jag kapitlet så blir det en bra cliffhanger och sen måste du läsa ett kapitel till innan du kan somna. Kan du bli frustrerad ibland på filmatiseringen? Att det inte stämmer överens med dina tankar och idéer? Eller glömma bort vad du själv tänkte? Mm, det är klart, i början kunde jag bli frustrerad. Men jag tror, dels så tycker jag att de har gjort det väldigt bra. De har bara blivit bättre och bättre. Måste du ju säga. Ja, men jag tycker verkligen att de har blivit bättre. Första säsongen var jag kanske inte helt överlycklig över, ska jag erkänna. Mm. Den var inte alls vad jag hade väntat mig. Och sen så bytte de ju en massa saker. Men jag tycker också att jag har fått en mycket större förståelse för att det är ett annat medium. Mm. Det går inte att på 3x45 minuter klämma in allt som jag klämmer in på 450 sidor. Mm. Det är rimligt på något sätt att det funkar inte. Och därför så är jag, tror jag, lite mer ödmjuk nu. Jag har fått en annan inblick i. Hur mycket har du varit med och påverkat själva filmatiseringen? Alltså det är klart att jag är med. Jag läser manus i alla versioner, 4-5 versioner. Jag är med och tycker till lite grann om huvudpersonerna. De får inte ändra för mycket i tv vad gäller huvudpersonerna. Det måste vara ungefär som... Enligt avtalet som du har varit med och skrivit. Möjligen. Möjligen. Mm. Så det är klart att sådana saker. Så jag har ju, och sen är jag alltid med som statist någonstans i varje inspelning. Det är kul. Och det är kul att man är, du vet, en liten cameo någonstans, liten Hitchcock, så jag dyker upp där. Mm. Och sen är det klart, nu har de varit på Sanna så mycket så man lär känna folk också. Det är ganska roligt att det blir ju som familj nästan. Mm. Och jag får ju också höra att folk gillar verkligen jobba på de inspelningarna. För att väldigt många gånger så sker ju tv-inspelningar i någon gammal, du vet, hangar nere i Trollhättan. De låser in folk och sen kommer de inte ut på 8 veckor och ser inte dagens ljus. Här får de vara i den här otroligt vackra miljön. Man hyr in stugor så folk har sin egen lilla stuga. Man kan ta ut familjen, man kan gå till Sannas bageriet och köpa färska bullar på morgonen. Mm. Det är faktiskt rätt idylliskt. Mm. Fasen vad mysigt. Eller hur? Jag säger några meningar så får du avsluta dem. Du är bra på att avsluta kapitel. Mm. Något jag gillar att göra men som är totalt värdelös är, totalt värdelöst är? Sortera alla lakanhanddukar som ligger i ordning. Något jag gör varje dag som är extra värdefullt är? Jag måste ju träna nästan varje dag eftersom jag har haft så mycket ryggproblem. Det är inte roligt men det är väldigt värdefullt för det håller mig frisk. När jag har skrivkramp så? Läser jag. Läser någon bra författare. Kopplar bort eller försöker få inspiration? Nej, överhuvudtaget. Det ger alltid något att läsa någon annan. Det är faktiskt mitt bästa råd till folk som säger hur gör man för att bli författare. Jag har två råd. Det ena är läs. Läs, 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 läs. Och skriv. Skriv, skriv, skriv. Även om du tycker det är uselt, skriv lite till. Spotify-listan jag lyssnar på en lördagsmorgon när du inte skriver är? Antingen är det listan som heter Snabba låtar, för då är jag i gymmet och tränar. Eller så är det listan som heter Långsamma låtar, för det är min chill-lista. Ett ord jag ogillar är? Kvinnliga könsord som används som svordomar. Det ord jag älskar är? Gryning. Om jag byter karriär igen. Du har gjort det 2 gånger. Jag har redan gjort det. Då skulle jag? Om jag skulle byta karriär igen. Då skulle jag bli... Jag skulle nog bli journalist. Som jag alltid drömde om när jag var liten. Mm. Och jag ber om ursäkt till alla lyssnare att vi inte har hunnit gå in på det här, men jag skulle jättegärna vilja veta mer om skiftet där och liksom hur du tänkte och så. Att gå från chefsjurist till författare, jag tror inte det är jättevanligt. Skojar du? Nej. Kan du vara ensam i Sverige kanske? Möjligen. Men jag kan säga att mitt förlag är väldigt glada för mig, för resten från chefsjuristkarriären. För jag är en, tror jag, av deras få författare som alltid levererar i tid, håller alla mina deadlines, svarar på alla mejl inom 24 timmar och är punktlig. Exakt, det går inte att gå ut juristutbildningen annars. Nej. Rådet jag vill ge dig som inte vet hur du tar det berömda steget är? Alltså, ingenting
är slutgiltigt. Man kan alltid ångra sig. Och ångra sig låter kanske negativt, men jag menar att man kan alltid göra om en gång till. Jag tycker att norrmännen uttrycker det här på det bästa sättet. De säger inte att de ångrar sig. De säger att de ombestämmer sig. Man ombestämmer sig. Först bestämmer man sig för något. Sen ombestämmer man sig och bestämmer sig för något annat. Och då tänker jag att om man inte vet om man ska ta ett steg in i det okända, så tänker jag så här att vad är det värsta som kan hända? Kommer du dö? Förmodligen inte. Kommer du aldrig mer få ett jobb i hela ditt liv? Förmodligen inte det heller. Mm. Kommer himlen att trilla ner? Nej, inte det heller. Bara liksom, tänk på Ronja och Ronja-språnget. Det fanns ju inga garantier för mig heller när jag hoppade av att det skulle bli så bra som det blev. Men någonstans så tänker jag att du vet det där, Gud vakar över barn och dårar på något sätt. Liksom. Mm. Att det ändå, om man, ibland får man bara hoppa. Jag vet ytterst få människor som på sin dödsbädd ångrar de nya saker de gjorde. Mm. Men jag vet rätt många som har ångrat att de inte sökte förändring eller gjorde det de längtade efter. Om jag delade en flaska vin med en person i hela världen i den här loungen, vem skulle det vara? Min man. Fint. Vi har varit tillsammans så ohyggligt länge, ända sedan dinosaurierna vandrade på jorden. Hur länge sedan var det då? 35 år. Okay. Det finns trots allt ingen som jag hellre delar ett glas vin med. Eller pratar med. Eller ringer. Ni pratar 3-4 gånger om dagen? Ja, vi ringer ju varandra löjligt ofta. Mm. Om vi är på olika platser eller om vi gör olika saker. Men vi hör av oss. Vi har på något vis en ständig kommunikation. Jag tar det som att kommunikation är en nyckel för att behålla långa relationer. Ja, men det tror jag. Jag tror att det är extremt viktigt. Och vi har alltid pratat med varandra jättemycket. Om folk hör Viveka Sten, säger de? Jag tror att de tänker Sandhamn. Författare. Ganska mycket pondus. Och kanske rätt smart. 2 stycken avslutande frågor kvar. I sista kapitlet i Viveka Stens självbiografi så står det: hon hade roligt nästan hela tiden. Vad vill du sälja in till lyssnarna? Men se till att du har kul på jobbet. Vad jobbet än är, se till att du har roligt i vardagen. Livet består av så många vardagar. Man kan inte bara ha kul utanför jobbet eller på helgerna. Mm. Man måste ha kul i vardagen. Och eftersom att du var så grym och gav ett riktigt bra tips till lyssnarna, så säljer jag in att du har 16 böcker som finns på hyllorna just nu. Den sista heter? I fel sällskap i den sista kriminalromanen. Mareld är den sista, eller senaste ska man säga. Mareld är den senaste ungdomsboken. En fantasy-trilogi som utspelar sig i skärgården. I Harry Potter i skärgården. Och sen finns det en liten kortroman som kom för 2 veckor sedan som heter Återträffen. Som handlar om 5 kvinnor som åker till Åre på en skidhelg och bara 4 kommer tillbaka. Det är mycket mord i dina fantasier där. Ger mig ursäkt. Ja, men det är yrkesskada. Jag tror folk tycker om det, bevisligen. Ja, du är ju med i Morden i Sandhamn lite själv, och sen så finns den på TV4 Play, misstänker jag, alltid att titta på. Just det, precis. TV4 Play och C-more, jag vet inte. Mm. Ja, någon av dem. Mm. Nej, TV4 Play tror jag att Morden i Sandhamn ligger på. Mm. Och Hulu om du är i USA. Om du är i USA, precis. Och sen så föreläser du också. Och vivekasten.se är din hemsida. Ja, just det, precis. Så vill man boka mig kan man boka mig via kvinnligatalare.se. Och du föreläser inom förhandlingsteknik. Du föreläser inom storytelling. Ja, och också den här res. Inspirationsföredrag. Mm. Crime novel management kallar vi det. Mm. Där man kan inspirera lite hur man kan våga ta språnget och göra något helt annat och använda en del av mina erfarenheter som ledare och författare just i olika ledarskapssituationer. Mm. Sen finns du också på Instagram och på LinkedIn och, ja, och Facebook. Facebook. Precis. Yes. Och sen så det sista där också är att jag vet att du har sjukt mycket grejer att göra. Du ska springa iväg här nu, jag har hållit dig redan över tiden. Mm.
Och jag frågade dig i början, innan vi spelade in, du måste ju vara extremt produktiv och effektiv. Och då sa du att du har en liten teknik där på, när du tränar. Vad var det? Ja, men det är för att jag gör alltid två saker samtidigt. Alltså om jag lyssnar väldigt mycket på ljudböcker, för då kan jag köra bil och du vet, vika tvätt och plocka in diskmaskin samtidigt. Och när jag tränar då, eftersom jag måste träna så mycket, då brukar jag göra så att då har jag ett löpande och en cykel i källaren. Och sen så har jag monterat en TV på väggen, och då kan jag diska av alla de här Netflix och HBO-serierna som jag vill ju titta på, men jag hinner ju aldrig titta på dem. Mm. Då kollar jag på dem, springer på löpbandet, har musik i öronen, för det är så tråkigt att springa utan musik. Mm. Så det enda kriteriet är att det måste finnas undertexter då på det jag tittar på, så jag kan... För jag hör ju inte riktigt vad de säger, så med musik i öronen. Men på det sättet hinner jag med, och det tror jag nästan är mitt eget hemliga knep för att jag hinner med så mycket. Det är att jag tror jag är drottningen av multitasking. Mm. Jag kan alltid göra en grej till när jag gör något annat. Mm. Och du promotar multitasking? Ja, men för mig passar det väldigt bra. Mm. Att just det där, att jag kan jag lyssnar på ljudböcker men jag gör andra grejer, eller tittar jag på en tv-serie så kan du ge katten på att jag sitter och klipper och klistrar någonting, något fotoalbum som behöver fixas eller någonting. Ja. Eller stryker eller viker tvätt eller ja, vad man nu gör. Så att jag gör ytterst sällan en sak åt gången, och det får ibland mina kära barn mig. De blir galna på mig, för att jag gör alltid så mycket saker, så de kallar mig för en Duracell-kanin på speed. Duracell-kanin på speed. Ja. Och on that high note så tänker jag att jag ska lämna iväg dig till ditt styrelseuppdrag nu. Just som det. Du ska ha. Och tackar dig extremt mycket för att du tog dig den här tiden. Det har varit verkligen så här, ibland så sitter man här och bara tycker det är superhärligt att prata med den gästen som är här, och du är en av dem. Så tack för att du var här. Tack själv, tusen tack. Vi stänger igen, tja tja. Hej.